Multifiant on creation. John. Hej och välkommen till Felix Resen Spelar. Och idag ska vi spela det underbart dåliga spelet Dink Smallwood. Dink Smallwood är ett gratisspel från 1998 som har blivit en kultklassiker. Spelet har en stor mod-community runt sig eftersom att spelet är open source. Skaparen skämdes dock över hur dålig han var på att programmera på den tiden och ville inte släppa det, men tillräckligt många tjatade och han gav med sig. Man spelar som Dink, som är en grisfarmare som bor hemma hos sin mamma, men som tvingas ut på ett stort äventyr. Dink Smallwood är ju uppenbarligen ett namn som refererar till att han har en liten penis. Det är liksom... Det goes without saying. Jag åt upp pajen du hade på bordet innan, så jag har lite grismat att käka. Ooh, fuck you. Spelet har ju sett in som en sån här typ osynlig vägg här typ. En snubbe som står och blockerar. Det är alldeles för farligt att gå ut, så du får inte gå utanför byn. Snart kommer professor Oak och drar in oss i hans labb också. Okej, så man kan då prata med folk i den här byn och typ fråga dem olika frågor och sånt där. Ska vi fråga hur han mår? Quackers is gone. Will you help me find him? Quackers är hennes anka alltså. Well, tell her where she can stick Quackers up her fucking ass. Där är den. Vad ska vi göra med den nu? Precis, slå den i ansiktet. Oh yeah! I spelet kan man vara typ hur jävla hemskt som helst och ändå komma undan med det. Kan lämna en kvar. Nu får du äta upp dina gamla vänner. Hälften av spelet går ut på att man ska slå oskyldiga i ansiktet. Det är därför jag gillar spelet. Okej, mamma, nu har jag åt mina syster. Håll köften. Jag hatar dig, mamma. Vi kanske kan gå och hälsa på våra grannar. Och slå dem i ansiktet också. Tja! Please, I'm not in the mood. Så ibland så bara, Dink, kom över och slå mig en runda. Men idag är han inte på humör, va? Så att vi får nog låta honom vara. Alltså. En liten flicka som är ute och går med sin korg. Vi slår ihjäl henne. She won't be bothering any. Vem störde hon? Hon gick under med en jävla korg med korv och gjorde ingenting. Ja, där står den ensamma grisen. Alltså man känner sig så jävla ond när man spelar det här spelet. Grejen är den att jag kan ju bara välja att låta de där grisarna vara. Men det är någonting, någon ondska inom mig som bara vill typ förstöra för alla. Jag vill inte lyssna på deras dialog, jag vill kunna slå dem. Ett gäng ankor, vad trevligt. Jag kan ge dem lite mat. Här har ni lite mat, ankor. Ja, varsågoda. Har ni lite mat? Dör, ankor! Här har ni lite mat, Anko. Ja. Så gott med mat. Men man kan inte gå runt och slå folk hela tiden. Hej, mor. Kanske. Så nu ska man hämta några jävla ekollon till sin mamma. Ja, vi får väl göra våra sysslor, antar jag. Hoppas det brinner upp sen. Det är ekollon. Ja, det räcker med ett. Nu kommer mamma bli glad, om hon då inte brunnit upp i en eld eller något. Fan vad jobbigt att ens mamma skulle tvinga henne att göra den här jävla sysslan alltså. Hoppas huset brinner upp. Oh my god. Oh nej. Jag bryr mig inte. Gamlen, jag ville att hon skulle brinna upp, så att jag menar det här var skitbra. I couldn't save her. I was too late. Ja, det är så det går när man inte hämtar sina ekollon i tid alltså. Jag hoppas min anka inte var där inne. Okej, din anka var där inne. Där har jag det där ekollonet jag skulle hämta till min mamma. Det kommer vara mitt enda minne av henne. Det är så sorgligt. Man får ett brev om att man kan få bo hos några släktingar. Men bron dit är blockerad av någon jävel som bara bestämt sig för att ställa sig där av någon anledning. På vägen dit träffar man dock en liten tomte som kan hjälpa en. Oh shit. Sjukt söt tomte right there alltså. Så trollkarlen vill att vi ska komma till hans gömda stuga ute i skogen och få lite magi. Jag tror inte jag ska gå dit faktiskt. Men jag gick dit ändå. Man var ju tvungen om man ville komma vidare i spelet. I've been watching you for a while, Dink. Läskigt. Okej, så jag ska nu döda någon bäst som kallas för Bonka. Jag antar att man ska ha någon sån här bongo-challenge mot den bara. Ah, Bonka, han spelar bongotrummor. Jag vet inte. Det är min gissning. Det är antagligen helt fel. Okej, så jag får en sån här röd potion av honom. Åh nej, jag känner mig lite snurrig. Vad gör du trollkarl? Nej! Våldtäktsskämt. Innan man kan gå in och döda bongomästaren Bonka måste man vara tillräckligt stark.
Så för att gå upp i level så får man gå runt och slå ihjäl gigantiska gråsugor och andra skitmonster. Okej, det där var bara vanliga gråsugor. Men den sista, en sorts jävla hyperspeed gråsugor bara, wow, jag tappade så jävla mycket crack. Tänk om gråsugor gick så i verkligheten. De liksom bara, fiu! Alltså, fatta hur jävla rädd man skulle vara på gråsugor då. Så, där klarar vi den hyperspeed gråsugen. Det är inte varje dag man får säga den meningen. Ja, oh, okej, okay, en så här levande pannkaka med mögel på. Nice. Undrar om de här mögliga pannkakorna kom till liv. Alltså, i sig, om man lämnar saker i kylen tillräckligt länge så kommer de ju faktiskt till liv efter ett tag. Så jag antar att det är bara någon som har lämnat de här pannkakorna i kylen väldigt, väldigt länge. Sen kom de till liv och började döda folk. Min teori. Alltså, om någon skulle vilja skapa ett så här typ ett koncentrationsläger för gråsugor så skulle nog de flesta alltså vara okej med det, för att det är liksom inga söta djur, så att det gör ingenting om man typ så här systematiskt typ mördar dem. Vilket är helt sjukt. Jag tycker vi borde skapa så en fond som ser till så att gråsugorna ska få bevara sin plats i samhället. För att alltså det är fan för jävligt vad vissa gör mot gråsugor. De bara trampar på dem när de ser dem i trädgården liksom. Det är fucking för jävligt. Samma sak gäller mögliga pannkakor. Det tar dock lång tid att gå upp i level. 2 gråsugor down, 140 to go. Efter att ha slått ihjäl fler gråsugor än vad någon någonsin ska behöva göra, så är jag redo att gå till Bonkas grotta. Första gången jag spelade detta spelet, det tog så lång tid för mig att lista ut att man kunde flytta den överhuvudtaget. För jag typ höll på att slå på den, typ kasta så här grismat på den, men ingenting funkade. Men till slut så upptäckte jag bara, att man står där och puttar så funkar det. Sen är det dags att ta sig an den livsfarliga, mytomspunna och ökända Bonka, som jag besegrar på 2 sekunder. Stridssystemet i spelet är inte särskilt avancerat. Det enda man gör är typ slå, gå tillbaka en stund, slå, gå tillbaka, slå, gå tillbaka. Det är liksom inte jätteavancerat. Så nu ska vi tillbaka till Trollkarns stuga och se om han har lämnat mer rupnål till oss. Men Trollkarn är borta. Han lämnar dock ett brev med lite pengar så jag kan ta mig över bron. Och jag får också mitt första magic-spel. En äsom eldboll! Efter det kommer han hem till sina släktingar. Men allt står inte rätt till. Åh nej! Åh nej! Det är inte bara jag som slår folk. You okay, babe? Jag slår dig 20 gånger i ansiktet. Är du okej? Okay? Så man kan säga till honom och slå henne mer. Tyckte inte det där var tillräckligt. Slå honom mer, va? Till och med jag, som går runt och slår huvudet av ankor, tycker att det är lite väl mycket och typ uppmuntrar någon till att slå sin fru. Så jag säger att sluta. Efter att bevittna lite hemsk hustrumisshandel går vi till baren för att skryta för folk om hur coola vi är. Mobban kommer in och säger bara, han är bara en grisfarmare. Och nu retar alla mig. Så för att bevisa att jag inte bara är en vanlig grisfarmare utan även en grisfarmare som slår folk i ansiktet, ska jag nu gå ut och typ rädda någon som har trillat ner i någon grotta eller någonting. Så här är då grottan man ska gå ner i. Och nu ska jag då gå in och rädda den här snubben här inne. Och den här snubben är typ så här jagad av något så här förbund av riddare som typ, jag vet inte, vill förstöra världen eller någonting. Alltså, man får inte riktigt reda på det. Men de är onda hur som helst och låst in den här snubben i en källare. Så vi får väl rädda honom. Åh nej! Det är de där riddarna som är onda och som låst in honom. Hjälp! Oh shit! Han dör. Det var inte mycket jag kunde göra. Wasn't me. Men trots att uppdraget misslyckades totalt så tycker folk ändå jag är cool. Men för att höja min coolhetsstatus ännu mer köper jag ett svärd. Okej, så nu ska vi då köpa ett sånt här longsword. Det är typ som ett vanligt svärd, fast lång. Grejen är den, om man väljer en tom ruta i sitt inventory så finns det ingenting här nere. Och man kan inte ens slå då. Alltså, man kan inte göra någonting. Så det är precis som att han tar på sig sin hand när han ska slå. Alltså att typ han skruvar på den typ när han ska slå. I don't even. Var en gris. Det känns som att jag såhär stepped it up a notch nu alltså. Istället för att slå folk i ansiktet så fucking slicear jag dem med en jävla svärd. Om man kollar på mina sparfiler här så ser man att jag har en sparfil där jag har lagt 5 timmar och 36 minuter. Grejen, spelet tar typ 1 till 2 timmar att spela. Men på den sparfilen har jag verkligen letat igenom hela spelet. Varenda liten grej i spelet har jag hittat. Jag får döda honom sen.
Åh, nej. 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 Jag sparar över min fucking sparfil som jag har spenderat 5 timmar på. Oh, fuck. Efter ett tag blev han skickad till kungen för att göra ett uppdrag åt honom. Men fucking kolla på honom. Han ser fett ful ut. Han är typ ritad i en helt annan stil än allt det andra. Det andra är ju typ 3D-modeller som blivit konverterade till 2D. Men kungen är ju uppenbart bara hastigt ritad i Paint eller något annat skitprogram. Skitsnyggt. Hur som helst skickar kungen iväg oss på ett uppdrag. Vi ska döda slutbossen. För att kunna ta död på slutbossen måste man experience-grinda så in i helvete. Och det är inte särskilt kul att kolla på, så därför sätter jag ihop ett litet sketet montage för att snabba upp det lite. Nu är vi redo att ta oss an slutbossen. Oh shit! Grejen är, detta är spelets skapare som har lagt in sig själv i spelet som slutbossen. Så det där ansiktet är hans ansikte som han bara lagt på. Jävligt fint. Ja, är du. Ja, men första försöket kan man inte räkna med att klara det. Är du. Okej, tredje försöket. Fucking klar. Oh yeah, bitch. Sen finns inte säkert mycket mer att göra i spelet. Så det där var Dink Smallwood. Jag gillar faktiskt Dink Smallwood väldigt mycket. Jag spelade den när jag var liten, har starka nostalgiska band till det. Det är också ett spel som fortfarande hålls vid liv tack vare alla moddar som fortfarande produceras. Det har dock en del buggar och inte särskilt långt, så det finns en del saker som trycker ner spelet tyvärr, men... annars är det rätt bra. Spelet är långt ifrån perfekt, men Dink Smallwoods säng är sjukt liten, så spelet får 10 av 10.